Ja, då var det dags för ytterligare en av dessa fysik 2 gamla provuppgifter. Och den här handlar om cirkelrörelse, fast endast i ett kvalitativt perspektiv. Det är alltså inte frågan om att ta fram några siffror och beräkna, utan mer att försöka förstå lite konceptuella saker kring det här. Med cirkelrörelse, och i det här fallet handlar det om en vertikal cirkelrörelse, eller en lodrätt cirkelrörelse. En bil som tydligen åker i någon slags loop, och så vet vi krafter och hastighet. Och inga siffror, men vi har någon slags kvalitativ bild av hur det ser ut. Och så ska vi med hjälp av den här informationen ta ställning till ett antal påståenden. Och då börjar någon med att säga att bilen håller tillräcklig hastighet för att fullfölja loopen utan att ramla ner. Ja, det är frågan hur i hela friden vi resonerar kring det. Då skulle jag vilja hävda att det har den, och det kan jag se. Hur kan jag se det, kanske någon undrar. Jo, det är nämligen så här att i en cirkelrörelse så gäller följande. Det ska vara en resulterande kraft. Jag vet inte varför jag fick ett litet göteborgskt snedspel, men det man ska tänka nu då när det gäller ett cirkelrörelse, jag utgår från en filmad kula i en sån här looping från ett dominospel. Kulan kommer åkande, den kommer ha högre hastighet där nere än här uppe. Och det intressanta nu då, vad händer med kulan när den är här uppe? Varför ramlar inte kulan ner? Kanske någon undrar. Jo, kulan ramlar ju faktiskt ner. Men samtidigt så rör den sig framåt. Så den hinner snarare åka in i banan innan den ramlar ner. Vilket blir väldigt tydligt när man har en sån här situation. Om man bara släpper kulan, hux flux, det är klart att då ramlar den rakt ner. Men om man då har, och nu har jag försökt synka då, så att en kula kommer åkande och den andra släpps. Och så ser vi att de liksom lämnar marken samtidigt. Då ser man att det här fallet, det är väldigt synkat. Kulan som har åkt i loopen, den faller också ner. Men kruxet här är ju att eftersom den nu har en sån stor hastighet framåt, det vill säga den har en stor hastighet ditåt, dit i bilden, vilket innebär att om vi nu skulle tänkt hur det såg ut när loopen var här. Fy, vad synd att jag ritar så himla dåligt. Jag bara ritar inte så dåligt. Jo, när loopen var här så ser vi att den där kulan skulle ju ha flugit rakt igenom väggen. Den kan liksom inte göra det här fallet. Väggen, eller själva banan, kommer ju protestera mot den. Så i samma stund som kulan börjar åka här så kommer den att märka av en smäll från väggen. Så att den ramlar inte ner på grund av att den rör sig framåt. Det är det enkla svaret. Och då är frågan, kan vi avgöra bara genom att titta på den där uppe om den kommer klara sig? Låt oss då titta på en situation när den inte klarar sig. Nu har jag en massa filmade lägen. Här kör vi baklänges. Här kommer kulan. Den har en låg hastighet. Den kommer absolut upp i toppen. Men när den är uppe i toppen så har den så låg hastighet i X-led att dess fria fall snarare blir så där. Här har vi den. Här kommer den åkande. Här uppe i toppen så har den så låg hastighet att den istället ramlar ner så här. Den här klarar sig inte utan att ramla ner. Och vad är då skillnaden mellan den här och den andra? Jo, hastigheten är den stora skillnaden. Och kraftsituationsmässigt, det kräver ju lite så att säga insikt för att kunna förstå. Men kraftsituationsmässigt för en kula som faktiskt klarar loopen. Vilka krafter verkar på den här? Jo, det verkar absolut en tyngdkraft. Den verkar på allting, alltid. Den går inte att stänga av. Och så kanske någon då hävdar, men rimligtvis borde det vara en kraft uppåt eftersom den inte ramlar ner. Nej, det är faktiskt precis tvärtom. Vad mitt resonemang försökte säga nu då, hade det bara liksom vi tagit bort loopen så hade den ju kört en sån här bana. Därför krävs det snarare att någon liksom, typ som när Titanic såg sitt isberg. Man liksom, iceberg ahead sir, full rudder. Det vill säga vi måste trycka ner den ännu mer. Den måste ju hinna väja, den behöver liksom ytterligare en kraft.
Den kraften kommer från underlaget och är normalkraften. Så det är snarare så att de krafter som verkar på en kula som klarar sig är en normalkraft och en tyngdkraft. Normalkraften ser liksom till att den hinner väja, eller vad man ska säga, utan att krascha med isberget. Medan tyngdkraften alltid finns där. Den går inte att stänga av. Men det går inte på något magiskt sätt att skapa en kraft uppåt, som vissa tror. Utan det enda den här marken kan göra, det är liksom att pressa den neråt, eventuellt, om det behövs. Men däremot, i de situationerna som den här kulan på slutet, den här som inte klarar sig, här. Vad händer här? Ja, men det enda som händer nu är att tyngdkraften verkar. Den verkar alltid. Tyngdkraften verkar alltid. Den var väl nyss lila. Jag trodde den var lila. Men det var den tydligen inte. Tyngdkraften verkar alltid, men sen verkar inga mer krafter på den. Det behövs liksom ingen kraft, ytterligare kraft neråt. Kommer den bara tryckas ännu mer neråt. Och det kan inte dyka upp några krafter uppåt. Så här är det bara tyngdkraften som verkar. Och då faller den förstås ner. Och den faller enligt den hastighet, enligt den kastparabel den hade innan. Så, hur ska vi använda den här lilla härledningen i det här sammanhanget? Jo, vi ska utgå från att ja, bilen har tillräckligt stor hastighet. Det är sant. Varför är det sant? Jo, därför att Fn är större än 0. Utan Fn skulle bilen krascha i banan. Så att det finns en normalkraft överhuvudtaget, det gör att ja, men det är sant. Bilen har tillräckligt med hastighet. Centripetalkraftens storlek då, är den m gånger g? Ja, men då kommer ju nästa grej. Vad gäller för centripetalkrafter? Centripetalkrafter är alltid resultanten av alla andra krafter. Så resultanten av den här ska då vara, i det här fallet så är resultanten Fn plus Fg. Och det är ju inte sant att det är lika med Mg. Hade det däremot inte funnits någon Fn och den hade haft tillräckligt med hastighet för att klara den här loopen, ja men då hade vi precis kommit till situationen att centripetalkraften är lika med Mg. Det vill säga, man har en loop där man liksom utan att ens känna av underlaget, man är i fritt fall där uppe. Man har precis lagom hastighet för att fullfölja loopen, men man behöver liksom ingen push från underlaget. Då skulle centripetalkraftens storlek vara Fg, men inte här. Därför att här finns uppenbarligen en kraft från underlaget som behövs då för att se till att den inte kraschar in. Bilen påverkas av ytterligare en kraft. Nej, det här är alltså falskt. Ska jag stå fast. Nej, Fc är alltid resultant av övriga krafter. Ytterligare kraft. Alltså är detta falskt. Så skulle vi sammanfatta ner de svaren. Så är det här alltså falskt. Det här är falskt. Och det här är sant.